Nej! Den där hade gått in. Och nu kommer han ju mål. Han missar hela bollen. Nej! Nej. Nu då? Nej. Nu då? Holy shit! Vilken reaktion! Det där är ju typ fan vad det där är i alla fall. Det där är bullshit i alla fall. Ja, det är bra räddning. Ska vi splora på en sån här bullshit igen? Det där var ändå en bra touch jag fick iväg där. Ja, jag har ingen boat nu. Jag kommer åka och hämta. Det är det fattigaste touch jag kunde göra. Jag hade ingen boat. Bra. Ja, han är inne i spanen. Nej, vänta då. Förande. Bra. Okej. Fortsätt, fortsätt. Nej. Ser du att du blir bampad? Ja! Yes! Ja då. Helvete alltså. Ja, fick damm. Kolla det. Så. Han så lämna fick damm. My. Abused me. Var det inte det typ att han var dryg eller? He's mad. Jag sa att... Give him some milk. Tror hon gick upp i dark mode.